6148 handlar om praliner. Sådär, ett konditori säljer praliner av olika kvalitet och pris. Graferna visar kostnaden i kronor för x hektogram vanliga praliner och x hektogram lyxpraliner. Filis tänker köpa vanliga praliner för 60 kronor. Hur mycket mer får hon betala för samma mängd praliner om hon istället väljer lyxpraliner? Okay, ska vi titta på 60 då? 60 kronor. Men om vi kan titta på här först då. Praliner här. Så har vi 25. 25 kronor per 2 hektogram. Så det betyder 12,5 kronor per hektogram. Så om jag skulle göra min formel på den här vanliga pralinerna då, den här blåa. Det skulle stå y är lika med 12,5x. Okej, okay. Så om jag skulle ha betala 60 kronor så har jag 12,5x är lika med. Hur mycket skulle jag betala? 60 kronor. Så jag dividerar båda led med 12,5. 12,5. Så hur många hektar skulle jag betala? För att hektar jag skulle ha köpt, menade jag. Så 60 dividerar 12,5. 4,8 hektogram. Men istället om jag köper lyxpraliner då, den röda, som jag kan ta här fortfarande, så har jag den röda, så har jag pris är 25 kronor fortfarande på en hektogram, så får jag 25 kronor per hekto. Så det skulle se ut så här. Den röda, den lyxiga, ser ut så här, y är lika med 25x. Sorry, y är lika med 25x. Så om jag skulle köpa 4,8 hektar då, så jag måste betala 25 multiplicerat med 4,8. Så betalar jag 25 multiplicerat med 4,8. Så betalar jag 120 kronor. Då vet vi att om man köper samma mängd här, vanliga praliner då, vanliga 4,8 hektogram, så betalar man 60 kronor. Lyxpraliner, köper man exakt samma mängd, då får man betala 120 kronor. Så för att svara på den här frågan, hur mycket mer får hon betala för samma mängd praliner om hon istället väljer lyxpraliner? Så man måste betala 60 kronor mer.